Herr talman! Sverige kan vara på väg in i en ekonomisk kris. Hur djup och allvarlig den blir beror på hur den kommande regeringen väljer att hantera det. Men redan nu brottas Sveriges familjer med en kostnadschock, höga matpriser, höga boendekostnader transportkostnader som skjuter i höjden. Då passar det nya nya högernationalistiska styret på att åka till ett slott. Det kändes som att vara i en annan värld, uppger en slottsbesökare för media. och liknar slottsvistelsen vid Harry Potters skola för häxkonst och trolldom. Kanske är det just därför slottsavtalet så totalt lyckas ignorera människors verklighet. Men Sveriges familjer lever i den krassa verkligheten, inte på ett magiskt slott. Vi blir fattigare för varje dag när priserna rusar. Med den skyhöga inflationen som idag råder får vi en automatisk nedskärning i välfärden om inte omfattande medel nu tillförs som kompensation. Men någon ambition att skydda välfärden nämns inte i slottsavtalet. Det kan ligga runt hörnet, det är ett stålbad som bara har sin motsvarighet i 90-talets neddragningar i vården, skolan och omsorgen. Och Vi minns alla valrörelsen. Där utlovades snabba lösningar av detta regeringsalternativ, på allt från höga regering, eller elräkningar till brottsbekämpning. Men efter valdagen tycks det vara annat ljud i skällan. Den blivande statsministern pratar plötsligt om ett arbete som ska sträcka sig över tre mandatperioder. De höga elpriserna är här och nu, och allt detta skulle ju lösas med kärnkraften. Jag minns i en debatt med Jimmy Åkesson där han sa att den skulle bli klar, den skulle, kärnkraften skulle byggas klar inom tre år. På Moderaternas Elisabeth Svantesson lät det som att det skulle ta tio, eller hundra dagar, och riktigt så låter det inte längre. Johan Perssons redan bevingade ord uttrycker det kanske tydligast. När man går till val så säger man en sak innan valet. Sen genomförs valet. Så säger man en sak också efter valet. De, de har lovat och lovat. Nu får vi se om de håller tunt eller kommer att leverera. Och Om bostadsbristen finns det inte ett kommatecken att hitta i slottsavtalet. Det är bara fängelser man ska bygga. Inte med ett ord nämns de hundratusentals ungdomar som vill flytta hemifrån män och kvinnor som vill separera. De som behöver flytta till jobb och utbildning inte en krona ska läggas på svenska folkets rätt och möjlighet att få bo bättre, billigare och bekvämare. Vill du ha någonstans att bo får du begå ett brott. Det är tydligen fängelseceller som svenska folket ska bo i, inte hyresrätter. Och marknadsskolan ska få fortsätta som om det inte var. Ett världsunikt misslyckande. Det slåssavtalet föreslår på det området det är bara kosmetiska förändringar. ett klassiskt beställningsjobb från de stora kommersiella skolkoncernerna. Jättekoncernen Academedia är redan, har redan skickat ut pressmeddelandet om att de välkomnar förslaget. Och de ska få fortsätta plundra den svenska skolan plocka ut hundratusentals miljoner. Från våra barn och lärare. Skololigarkerna har blivit nöjda. Ulf har varit duktig. <applåder> Klimatomställningen har de helt övergett. Vi lever på 2020-talet. Det är bråttom nu. Vi har inte tid med den fullständiga passivitet som präglar klimatpolitiken i deras avtal. Det är en passivitet som innebär stora fortsatta utsläpp och dessutom stora missade chanser till jobb i hela landet. Men, herr talman, det saknas inte tydlighet på alla punkter. Det högernationalistiska styret är överens om att införa det de kallar bristande vandel som grund för utvisning. Vi ska, vi ska alltså nu få en slags moralpolis i Sverige. Sverige har efter hundra år av demokrati och ett historiskt starkt välfärdsbygge tagit oss bort från det som tyvärr fortfarande finns i auktoritära länder världen över. Den ekonomiska politiken med fokus på välfärdsutbyggnaden utrotade grunden till många av de sociala problem som fanns i samhället. Vi har historiskt lyft människor ur fattigdom gett arbete trygghetssystem och en urstark välfärd. Men nu ska vi tillbaka till 30-talet, där samhällsproblemen reducerades till individuella defekter eller egenskaper. Folkhemsbygget är motsatsen till det högernationalistiska styrets slottsbygge, där generella system urholkas och där det sociala medborgarskapet villkoras. I slåssavtalet slås fast att man inte får uppvri, uppvisa bristande vandel. Den som är fast i prostitution missbruk eller jag citerar om det i övrigt föreligger otvetydigt konstaterade anmärkningar i fråga om levnadssättet. Riskerar utvisning på grund av bristande vandel. Herr talman! Det öppnar för livsfarlig rättsosäkerhet och ett auktoritärt godtycke. För vem ska sedan slå fast vad som är bristande vandel? Ja, det är väl Jimmy Åkesson, Ulf Kristersson, Ebba Busch och Johan Persson. Gud bevara oss väl! Mina föräldrar flydde till friheten. Från mullornas Iran aldrig hade de kunnat tro att Sverige så tydligt skulle slå in på den auktoritära vägen. Det som händer i Sverige nu det är skrämmande. Herr talman! Sämst i slåssförhandlingarna har det gått för Kristdemokraterna och Ebba Busch. Det finns inget annat än planer, kartläggningar och utredningar ingenting som kommer att genomföras på riktigt, förstås, utan det är sånt som passar sig väl på presskonferenser. Det viktigaste tycks ha varit att bevara det som redan finns, en sönderprivatiserad vård där patienter fastnar i långa vårdköer. just den politik som hennes vänner i Region Stockholm precis fått sparken för. Och när det gäller det högkostnadsskyddet för tandvården. Kommer detta mönster tillbaka? Allt som är bra för vanligt folk det begravs i utredningar. Och här är det förstås extra anmärkningsvärt. Här finns det ju redan en färsk tandvårdsutredning som nyligen presenterades för regeringen. Det behövs ingen ny. Hade ni menat allvar med att tänderna är en del av kroppen så hade ni sjösatt detta redan i morgon. Men det passar sig väl bäst att bara prata på presskonferenser och inte genomföra politik. Men Uppenbarligen var heller inte vallöftet vattenvärt. Vad som däremot är tydligt är att mitt i rådande kristiden ska den absoluta toppen i samhället få ett rejält guldregn. Där tillsätts inga utredningar. Nya skattesubventioner till det yttersta toppskiktet det är inget som behöver utredas. Där är det bara att tuta och köra. För, för, för Vad är väl människors rätt till en fungerande sjukförsäkring och höjda pensioner värd när Kristersson håller bal på slottet? Slottsavtalet är ett giftermål mellan främlingsfientlighet och högerns ekonomiska politik. Och Ni kan lita på att just detta slottsbröllop är ett av de dyraste i svensk historia för de som inte stod på gästlistan, med nedskärningar, arbetslöshet och rättslöshet som kommer drabba människor hårt. Åkesson har levererat Sverigedemokraternas alla vallöften gällande flyktingpolitik och rättsfrågor. Men pratet om att värna svenska folkets välfärd var just bara prat när demokraterna själva fick bestämma. I slottsavtalet nämns ordet utvisning 16 gånger. Men sjukförsäkringen står det en enda mening och den går inte att läsa på annat sätt än att fler ska kastas ut ur sjukförsäkringen. Herr talman! Som det parti SD så måste Åkesson helt enkelt ha krupit ner under Eiderdunen i slottssängen när delen om invandringen i överenskommelsen var färdig. Det här blev en riktig segerhelg, tänkte han nog. Välfärden och trygghetssystemen fick de traditionella högerpartierna göra som de ville med. SD kunde inte bry sig mindre. Allt är invandrarnas fel, aldrig den egna politikens. De skyller ifrån sig om låga löner, dålig arbetsmiljö i sjukvården urholkade trygghetssystem. Brotten som begås, vems fel är det? Invandrarna såklart, svarar Jimmy Åkesson, som själv är medlem i den mest kriminellt belastade minoriteten i Sverige, det vill säga partiet. Sverigedemokraterna! Men nu har Sverigedemokraterna själva kommit upp sig, flyttat in på Regeringskansliet fått prestigefyllda poster och uppdrag. Politiker som skyller på andra men inte gör något själva Ja, det har inte riktigt varit min grej någonsin. Herr talman! Under föregående mandatperiod vi, använde vi vänsterpartister våra mandat till att stoppa en hyreschock för miljontals hyresgäster. Vi förbättrade reglerna i sjukförsäkringen, sänkte skatten för långtidssjuka och höjde grundnivån i sjukersättningen med 1 000 kronor. När vi kunde påverka i en röstning för mindre. En än ett år sedan genomförde vi den största höjningen av pensionerna i modern tid. För Nu drabbas människor hårt av prischocken. Därför kommer Vänsterpartiet lägga ett förslag i riksdagen om att tidigare lägga den uppräkning av sjukersättning och garantipension som annars brukar ske efter årsskiftet. För det här året har varit en prövning. Vi behöver en krispolitik för Sveriges familjer, inte bara för de som redan har det mest. Vänsterpartiet kommer att finnas för dig som, har, som kommer att drabbas av nedskärningar i vården, skolan och omsorgen i trygghetssystemen för dig som endast på grund av din bakgrund svartmålas och utpekas av den tillträdande regeringens politik. Men också för dig som tänker om, du som känner att det här blev inte som du hade tänkt dig, Ni är alla välkomna att delta i oppositionsarbetet tillsammans med oss. Det är nu man kan ta ställning. Släpper man fram den här regeringen släpper man också fram den auktoritära politiken, den mest högerinriktade regering vi har haft i Sverige sedan demokratins införande. Det är nu. Inte sen vi i denna kammare avgör vilken sida av historien vi vill stå på. Det gäller även kammarens liberala riksdagsledamöter. För Vänsterpartiet är valet självklart. Vi kommer idag att rösta rött till Ulf Kristersson som Sveriges statsminister. Tack!